Det faktiskt är alltid lika. Vet du vad katter och pekar är? Helt sådana. Du får bara det. Du kan visst. Det är det va? Vad ska jag göra då? Ja. Om man får hämta göra det va? Nej, Okej, jag sätter sådana. Och så hämtar du nästan slöngsning. Alldeles nästan så ut till. Ja, så tar du upp, ja. Så sköter jag det. Är det så bara? Ja, nej, det ska jag Offrat! Hej, det är så festeri! Ja, det var jättekast va? Oh. Han kickar inte alltid. Ja. Det är så varför man har det där. Alltså, Fredrik är jättegammal. Det är faktiskt också väldigt stort när det slängs. Ja. Kom så igen. Släpp det! Släpp det! Släpp det! Släpp det! Ge dem kniven nu! Ja!